Idag sitter vi i Slottsparken, inte långt ifrån Regementsgatan som precis har fått en cykelbana mellan Fridhemstorget och Kronprinsen. Och i höst börjar bygget av nästa etapp, från Kronprinsen till Stadsbiblioteket. Men det är inte det vi ska prata om idag. Nej, idag ska vi prata om busslinje 10. Och vad har 10ans buss med cykling att göra? Jo, buss nummer 10 ska bli en del av Malmöexpressen. I samband med det så byggs det nya cykelbanor längs delar av Mariedalsvägen och Lorensborgsgatan. Så vi kan vänta oss något i stil med Regementsgatan som just nu anpassas till Malmöexpressen. Nej, inget så ambitiöst tyvärr. Linje 4 kommer att ha cykelbana på båda sidorna hela vägen från Limhamn till Gustav Adolfs torg. Linje 10 får istället cykelbana bara på ena sidan från Turbinenrondellen till Lorensborgsgatan. Är det för att det är ont om plats då? Nej, den planerade cykelbanan längs Mariedalsvägen ska bli 3,5 meter. Och den nya cykelbanan längs Regementsgatan är 1,8 meter, alltså totalt 3,6 meter. Så det är inte platsbrist. Kan det vara en kostnadsfråga? Nej, inte det heller. Hela projektet går på 1,5 miljard. Så kostnaden för cykelbanan är väl bara en liten del av det hela. Det enda jag kan tänka mig är att med en dubbelriktad cykelbana på ena sidan av Mariedalsvägen är det möjligt att göra parkeringsplatser för bilar på delar av sträckan. Men det här med cykelbana på ena sidan, är inte det bra nog? Det hade varit bra nog för 10 år sedan när mängden cyklister var lägre och målsättningarna ännu lägre. Idag och framöver förväntar man sig större flöden av cyklister och omgivande cykelbanor blir upprustade för den ökningen, vilket innebär att det här blir en flaskhals sett till helheten. Men det är kanske någonting man kan göra och åtgärda lite senare? Inte med en permanent dubbelriktad cykelbana. Det hade varit annorlunda om den hade gjorts med betongkantstöd som är enkla att flytta. När den här cykelbanan är byggd så kommer den troligtvis inte ändras de närmaste 50 åren. Oj, tror du att den här lösningen är något som kommer användas på fler superbusslinjer? Jag är rädd för det. Ett tag såg det ut som att Malmöexpressen var det som till slut skulle få Malmö stad att satsa på cykelbanor längs båda sidor av stadens viktiga gator. Men nu verkar det som att linje 4 blir ett undantag. Men vad menar du med viktiga gator då? Då tänker jag på ett antal gator som genomkorsar Malmö i öst-västlig och nord-sydlig riktning. Det är dessa gator som gör det så enkelt att köra bil i stan. Om det ska bli lika enkelt att cykla som att köra bil i Malmö måste det byggas cykelbanor längs dessa gator. Och ska de bli lika logiska som gatorna är idag måste det finnas cykelbanor på båda sidorna. Har du några konkreta exempel på gator som är så? Ja, förutom nämnda Regementsgatan och Mariedalsvägen så finns det till exempel Föreningsgatan, Nobelvägen, Pildammsvägen och Bellevievägen. Samtidigt alla tillhörande gator eftersom de byter namn på sin väg genom Malmö. Regementsgatan börjar till exempel som Drottninggatan i norr och heter sedan både Erikslustvägen och Linnégatan innan den når Limhamn i söder. Men vad vill vi på Cykelfrämjandet att Malmö stad gör då? Vi vill att staden funderar över om detta verkligen är det bästa för Malmö cyklister. I framtidens Malmö behövs det cykelbanor på båda sidor om viktiga vägar och Mariedalsvägen är en sådan väg. Den är del av samma vägnät som Regementsgatan, Köpenhamnsvägen och Jan Erikssons väg som alla har eller kommer få cykelbana längs båda sidorna. Då har ni det. Vi hoppas att Malmö stad tar ett steg tillbaka och ser på helheten för dagens och framtidens cyklister. Ska vi nå europeiska nivåer av antal cyklande i vår stad så måste det finnas enklare eller riktade cykelbanor längs med Malmös större huvudleder. Och som vanligt, kommentera gärna vad ni tycker och glöm inte att gilla videon. Och för att inte missa framtida videos, tryck på prenumerationsknappen. Men det var allt vad vi hade idag, så vi ses på cykelbanorna där ute. Tjingling! Ha det! Jag tror vi satte det. Jag tror det. Vi satte det. Jag tror det. Satte vi det? It's a wrap. Jag tror vi satte det. It's a wrap. It's a wrap.